Yo, mine fru Virgita, o mine son Eduardo, visati vastu o vastade, literan. Evatis, de bajón. Odo, mine son Eduardo, hace eso, her. Papá, ya te quinta due cool. Papá, duinte cool. Afodu altis pendieratid. Y din hema contour, ojo le pome estructur, o facta blo do economy control. Yo, tu toi hans arm, sle tu tonom frone vastu, o dru uponom fer trapuna, viva nakna voda tvo, o dru in honom i min hema contour. Yo regla de deberen, Puttanier honom literan po heltäknis matta och såg att det blev fläckar från servett. Vad håller du på med? Jag sa till honom. Skärp dig! Nino, sätt dig på det där papperstidning där borta. Att du slipper servettas ner på min heltäknis matta. Och sen, jag satt tis och avvaktade. Lyssna nu då. Struktur är faktiskt bra, blanketterna man ska ha. Linjal och sudegum, välkommen till min rum. Till exempel EOS, på kontroll, faktor S. Om du rör till i mina pärmar, jag tar polisgrepp på dina ärmar. Det är väldigt, väldigt viktigt att allting görs på riktigt. Ett och två och tre, och ibland ABC. När jag märker mina mappar, inga kvitton jag tappar. Om du pillar på min struktur, jag ska låsa in dig i bur. Gangster, jag är din gangsterman. Det är jag faktiskt. Gangster, jag är din gangsterman. Det är jag faktiskt. Och när rappen var slut, min son satt och gapade så här. Och han reste sig upp och gick långsamt fram till mig som en svettig liten herre. Och jag omfamnade honom och jag hade fått den respekt och underkastelse faktiskt som jag krävde från början.